Vad tycker du om tatueringar? Har du någon själv eller skulle du kunna tänka dig att skaffa en? Det var den fråga som TV Eskilstuna ställde till dem som var ute och gick på gågatan och iddes ställa upp framför kameran. Hejsan, vad heter du? Linda. Tänker jag fråga dig vad du tycker om tatueringar och om du eventuellt har någon eller skulle kunna tänka dig att skaffa en själv? Jag har ingen tatuering. Jag skulle inte kunna tänka mig att skaffa någon tatuering och jag är av uppfattningen att kroppen är ingen anslagstavla. Dels så är det en hälsoaspekt kring det här. Det är ju gifter som man sprutar in under huden. Sen är det väldigt många som ångrar sig också. Och rent estetiskt så tycker jag kanske då inte heller det är snyggt, men det är ju en smaksak naturligtvis. Men det finns ju hälsoaspekter och även då att man ångrar sig. Mm? Så du tycker inte det är snyggt på andra heller då? Ja, jag tycker inte det, men smaken är naturligtvis olika. Det vackraste är ju en frisk, naturlig kropp utan färg insprutad under huden. Tack för din medverkan. Tack så mycket. Vad du tycker om tatueringar, om du har någon själv eller kan tänka dig att skaffa en? Jag har själv. Vad tycker du om tatueringar? Ja, det kan vara snyggt ibland, om det inte är för mycket. En liten tatuering. Får man fråga vad den föreställer? En groda, för jag älskar grodor, och en nyckelpiga. Då passar det ju utmärkt. Ja, på varsin arm. Vad bra, tack för din medverkan. Tack. Tänker jag fråga dig, vad du tycker om tatueringar, om du har någon själv eller skulle du kunna tänka dig att skaffa en? Nej. Ingenting. Inte vill jag ha, inte tycker jag det. Nej, något vidare. Och nej. Jag tänker inte skaffa en. Nej. Inte nu. Nej. Jag kissar icke. Det får vara bra som du är. Ja då. Då får vi tacka för din medverkan också. Tack. Jag tycker att det är snyggt med tatueringar. Jag har ingen själv, men jag funderar på att skaffa. Och i så fall ska jag väl ha en på armen typ. Men jag tycker också att om man ska ha en tatuering så ska det symbolisera någonting. Liksom man ska inte tatuera bara för att det är snyggt, för då är det nog lätt att tröttna på det. Är det något särskilt du har tänkt på som mönster eller så? Ja, den hedrar inte min morfar. Det är hans motto som jag ska ha på armen. Det är don't you worry child typ. Kanske 3 dess långt eller sådär. Och när tänker du, här, du förverkligar det här då? Ja, jag funderar väl på att boka en tid nu och göra det så fort som möjligt. Visst, lycka till med det. Jajamän, tack. Jag tycker det är jättesnyggt att tatueringarna. Alltså jag vill ha en så här halvsliv, som det heter. Då är det liksom att man har halva armen med tatueringar. Mm. Fast jag vet inte vad jag ska ha, men ja, så jag skulle kunna tänka mig att skaffa tatuering, ja. Då får du fundera på vad du ska ha i sådana fall. Ja, precis. Det finns ju allt möjligt, det är djur och blommor och... Någon text eventuellt funderar jag på. Ha på handleden också. Fast jag vet inte vad. Men du kommer säkert på något. Ja. Tack för din medverkan. Tack själv. Jag frågar dig vad du tycker om tatueringar. Om du har någon eller kan tänka dig att skaffa någon. Ja, alltså för mig så spelar det faktiskt ingen roll med tatueringar. Så länge det betyder någonting för den personen som skaffar sig så tycker jag det. Vad svarar andra frågan? Det var om du har någon själv eller kan tänka dig att skaffa en. Jag har ingen själv och jag har ingen tanke på att skaffa någon själv. Vad bra, tack för din medverkan.